Välkommen till Palmsöndagen i Sankt Thomas kyrka. Vi möter Jesus när han tillsammans med sina vänner rider in i Jerusalem. Och jag står här vid vårt påskbord. Och det är i ingången här, lite mer i kyrkan. Alltså vi står inte längst framme vid altaret. Och det talar lite grann om situationen, att när Jesus rider in i Jerusalem så gör han det med all säkerhet med sina vänner, sitt pilgrimsfölje. Och det sker mer vid stadsporten innan de sedan går in. Nu ska jag läsa den här texten och den är hämtad från Matteus evangeliet, det 21 kapitlet. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem. Men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet, la sina mantlar på dem och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son. Välsignade han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem blev det en stor uppståndelse i hela staden. Och man frågade: vem är han? Och folket svarade: det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. För mig hänger min tro ihop med utmaningen att finna mig själv och min väg i livet. Att stå för någonting som jag tycker är viktigt, någonting som är viktigt för mig, som betyder mycket för mig. Det kan göra att man blir uppskattad. Men det kan också möta oförståelse och missförstånd. Och det är det här spänningsfältet som dagens text befinner sig, tycker jag. Jesus blir först hyllad som en messias när han träder in i Jerusalem. Och troligtvis är det hans vänner, ett pilgrimssällskap kan man säga, på väg att fira påsk i Jerusalem, som genomför det här, som hyllar honom när han går in. Men när de sedan går in i Jerusalem så står det i texten att det blir mycket uppståndelse i staden. Och då börjar han möta det här, oförståelsen, den här uppståndelsen. Det är inte samma positiva hyllningsrop som han mötte tidigare. Först glädjen att rida in, och det är det vi såklart firar i palmsöndagen. Men sen också mötet med skeptiska blickar och också ett hot. För där finns också makten som har makt att straffa någon som är upphov till oroligheter i staden. Det som sker i palmsöndagen
det är att Jesus går från att vara lite mer ute i periferin, röra sig mer ute i glesbygd kan man säga, till att träda in mer i centrum, i den större staden. Och det som också sker är att han tidigare har varit hemlig med att kalla sig Messias. Men nu så ropar folk, inte Messias, men Hosianna. Men som ändå syftar till detta, att han kommer in som en ny frälsarkonung. Och han ber dem inte vara tysta, utan han låter dem hållas. Så det är en manifestation, att han kommer fram, kommer ut med den han egentligen är. Och Jesus går från en lite tryggare tillvaro mot någonting som kan bli hur hotfullt som helst. Han stannar inte i en relativ trygghet med sina vänner, utan han går en ny väg mot otryggheten. Och det här spänningsfältet talar till oss väldigt mycket om livets förutsättningar. Att leva mellan oron och kanske sökandet efter det bestående, och att våga se ut i någonting mer otryggt och oväntat, där något nytt kan ske. Och vi kan fråga oss, inte minst i de här tiderna när coronaviruset hägrar överallt, att hur mycket kan man söka sig bara till tryggheten? Och är det någonting som vi förlorar av liv och livsgnista i det här? Men Jesus, han har också stöd, som jag nämnde tidigare. Han har stöd av människor som förstår honom, som vill honom väl när han går in. Och det är intressant att till och med Gud själv behöver stöd faktiskt. Att vi behöver en trygghet för att också våga söka oss mot det okända och det mer otrygga. Och så vill faktiskt vi i kyrkan vara. Att det inte bara är en trygghet för trygghetens skull, utan en helig plats, en trygg plats som också kan göra att vi vågar sen ge oss ut i livet mer. Vi visar att Gud finns med när man rider in i Jerusalem, när glädjen finns där, där man känner sig kanske hyllad och uppskattad. Vi finns med i det svåra. Vi döljer inte det svåra i livet. Och vi finns med dig att söka din väg mot det heliga. Det som kan gå långsamt.
Vi ber om livets kraft mitt i oron. Låt oss se möjligheter att också hitta kraften. Låt oss söka och finna ljuspunkter. Låt oss också ta vara på en mer stillsam tillvaro. Att kanske finna nya vägar. Gud, du lär oss finna nya vägar. Ge oss mod att träda in i helgen, i påsken. Vi ber om en påsk som kan tala till oss. Ett tilltal mellan svek och ångest till största glädje. Tack för att du leder oss genom att själv träda in i det svåra och visa att livet är starkare än döden. Amen.